Jag frågade här bakom på bron, de här roliga människorna som inte är dugg intresserade av att höra eller se någonting annat än min bakdel. Jag måste fråga en till grej, alltså, det är inte det att jag inte uppskattar det, men jag, när jag går ut på kvällen så är det väldigt många som nyper mig i rumpan. Är det någon sån här kån, någon sån här lajva grej, filmer eller vad gör ni? Det är skitkostigt. Men det är ganska trevligt också, men det händer så ofta att jag slutar titta vem det är. Så att, om jag får min uppmärksamhet så tror jag bättre att hellre spann vatten i nacken. Vad händer då? De frågar mig här bakom vad låten heter, och jag vet inte vad låten heter. Så kom gärna med förslag till mig eller till mina assistenter. Vi lever i besynnerliga tider. Allt handlar mer om prestationer och person. Och det krävs läkarintyg ifall man lider. Och det krävs kompetens för kommunikation. Och med magmedicin och med livsstilsmagasin snickrar vi våra luftbalans. Fast var och en och bil är en Facebook-profil. Ens mest frekventa söta mötesplats. Men i sju dagar per år kan jag få ro och fri. I Östersjö på rosorna för 7 dagar per år i Visby smedentid. Här kan nästan alla skratta åt sig själva. Det är ett jättebarnkalas och maskerad. Någon är en gråmunk, någon annan är en älva. Till och med den pestsmittade tiggaren är glad. Här är det natt och naken bad. Vem var det som gjorde det där? Det var du. Det var inte jag. Men det var ju Gråfötterna, det är roligt. De hade naken bad alltså otroligt sent på natten. Gör inte det här. Det här är inte något som råkar om socialstyrelsen. De hoppade i nakna skitfulla och tyckte, vad kallt det är. Vi måste simma längre ut. Så de simmar längre och längre ut och så bara, nu börjar det ju bli varmare. Det är väl inte fan längre ut, de börjar på att simma. Jag såg en av dem i alla fall idag så att jag tror att de är det. Här är det en natt och naken bad, här kan man sjunga serenad utan att någon kommer kalla en pretentiös. Romantiken får en chans, här är eldshower och dans, här är själva djävulen lös. När du tar på dig dina medeltida kläder finns inget varifrån och varför eller vem. Vi kanske kommer ifrån Sveriges alla ställen, men vi har ändå lite förbannat fyra fem. Ingen framgångshysteri, här är det klappgifteri. Här är skratten ihop med nästa dag. Efter verklig division, här är hjärta och passion. Och det bästa med det hela är jag. Sju dagar per år kan jag få ro och fri. I Östersjö på rosorna sen. 7 dagar per år i Visby smedeltid. Och här bland murgrönornas grönska är det festival och fri på samma gång. Och det enda mer man kan önska är att veckan vore 3 gånger så lång. Men jag vill tacka alla generösa gudar. Ni låter oss invadera eran ö total. Och vi vet ju alla hur det slutar. För ni gör rätt i att ta jävligt bra betal. Inte ni alltså. I denna vecka vill jag alltid återvända. Jag struntar i de andra 50. Och skulle fastlandet gå under, låt det hända. Då kan vår medeltidsvecka börja om igen. I 7 dagar per år kan jag få ro och fri. I Östersjö på rosornas ö, 7 dagar.